Då så, välkomna till Red Flag 94.2 och Nellis Air Force Base i Nevada. Jag hoppas att ni alla inte är bakfulla, för då får ni inte flyga. 24 timmars regeln är i full effekt. Ursäkta, då måste jag avbryta här. Och vi alla på hem faktiskt. Skämtet är på dig, vi såg till att du fick blåsa utanför så vi vet att du inte är bakfull. Ni får vänta med frågor tills dess att briefingen är slutförd så att vi får igenom allt innan ni ställer frågor. Om ni inte kommer ihåg er fråga, ja men då var frågan inte viktig. Efter diplomatiska överläggningar har det visat sig tydligt att nation Österlöd inte kommer att backa utan fortsätter agera aggressivt mot sina grannländer. Fienden har ökat sina flygpatruller av sitt territorium och dessutom placerat ut ett luftvärn för att skydda viktiga positioner, vilket skapar problem för vårt spaningsflyg. Imagine that. Spaningsflyget och spaningssatelliter har lokaliserat luftvärn bestående av allt från halvmoderna ryska robotsystem till gamla luftvärnskanoner. Fienden fortsätter dessutom att lägga press på sitt grannland genom att ofta korsa gränsen med flygplan och helikoptrar. Det finns en misstanke om att de just nu underhåller grupper med specialstyrkor på andra sidan gränsen med hjälp av sina helikoptrar av typ HIP och HIND P. För att skära av dessa grupper från underhåll kommer vi att anfalla helikopterdepån som dessa uppdrag utgår ifrån. Samtliga Viggenplan avdelas till anfallet som kommer att genomföras med bomber. Anfallet kommer äga rum i flera steg. Chevy 1 och Chevy 2, Vipers, kommer att anfalla närliggande luftvärnsställningar. Pontiac 1, F-15, kommer att anfalla fiendens patrull som just nu består av MiG-23-plan. Pontiac 3, också F-15, kommer att starta sist och ligga i spärrbana för att skydda utdragningen av attackstyrkan. Pushtid för Chevy och Pontiac 1 är 07.30. Av det här skälet är det viktigt att vi anländer i målområdet på specifik tid. Anfaller vi för tidigt kommer luftvärnsrobotarna fortfarande vara aktiva. Anfaller vi för sent hamnar vi i skottlinjen för fiendens jaktflyg. Texaco, KC-135 och Mover, E-3A, kommer understödja anfallet med stridsledning och tankning. Dock inte relevant för oss. Vi har inte mycket till lufttankningskapacitet. Genomförandet ser ut som följer. Beväpningen kommer vara 8 stycken dykbomber, det vill säga ingen fallskärm, störkapsel, motmedelskapsel och 2 stycken Robot 24J. Inför flight, ställ in målpunkten till 4. Ställ in måltiden enligt gruppchefs order. Inte köttbullar utan klockslaget då ni ska vara över målet. Tryck övre radioknapp nummer 1 för radio och bekräfta sen att du är på rätt frekvens. Enkelt, effektivt. Radiokanaler är FR22, radio 1, det är gruppfrekvensen, och FR24 är radio 2 för divisionsfrekvensen. Och steril kan då notera att den ligger på 123.000 AM. Vi kommer starta efter Chevy. Planen kommer lämna plattan i ordning från vänster till höger, det vill säga Enfield 1 först, Enfield 2, Enfield 3, Enfield 4 och så vidare. Start sker gruppvis med 4 flygplan samtidigt. Vi utnyttjar båda startbanorna. En grupp är startbana. 1, 3 och 5 startar vänster bana. 2, 4 och 6 startar högerbana. Och det är alltså grupperna vi pratar om här. Så Enfield 1, 3 och 5 på vänsterbana. 2, 4 och 6 på högerbana. Väl i luften används flygningen på väg till brytpunkt 2 för att samla själva formeringen. Vid brytpunkt 2 passerar vi in i övningsområdet. Om vi är före i tid kommer vi stanna här tills vi ligger rätt i tid. Från och med brytpunkt 2 påbörjas lågflygning för att undvika fiendens radar, luftvärn och jaktflyg. Att slå på störsändare är rekommenderat, men det är inte nödvändigt. Brytpunkt 3 kommer användas som en kontrollpunkt för att vi är på rätt plats vid rätt tid. Formeringen bör här övergå till linjen och grupperna bör nu fokusera mer på att anlända över målet den tid som de har tilldelat sig själva. Brytpunkt 4 är målpunkten. Vi kommer att använda oss av en kulle för att bryta sikteslinjen mot fiendens luftvärn. Anfallet utförs och flygplan som är klara med anfallet bryter vänster mot brytpunkt 5.
Måltid är 07:35. Optimalt bör varje grupp få ungefär en minut över målet. Så grupp 1 anfaller 07:35, grupp 2 anfaller 07:36 etc. Anfallet bör vara slutfört 07:40 för att undvika fiendens jaktflygplan. Vid brytpunkt 5 kommer de som behöver gå till Lincoln Airport för att tanka, och de anmäler detta till gruppchefen. De behöver inte anmäla det till resten av divisionen, men STRIL bör kontrollera så att landningarna på Lincoln sker ordningsamt. Övriga plan återvänder till Nellis. Direktrutten hem tar oss nära containern. Var noga med att inte flyga in i området. Och här ser ni ju då färdplanen. Så brytpunkt 1 ligger här nere. Brytpunkt 2 ligger precis ovanför Sally Corridor. Brytpunkt 3 inne i övningsområdet. Brytpunkt 4 nära området. Och som sagt brytpunkt 5 här. Och var noga med att inte flyga in i containern. Grupperna är ni redan någorlunda bekanta med, men här har ni också utskrivet vilka radiofrekvenser de olika grupperna har. Så vi behöver inte riktigt hänga kvar på dem. Hotbild, MiG-23 Flogger förväntas vara i luften, men F-15-planen kommer ta hand om dem åt oss om allt går vägen. Om allt inte går vägen, ja, men då har ni en koll här på hur... Ja. Reglerna bör ni också vara bekanta med vid det här laget. Jag tänker inte dra dem, utan ni ska vara bekanta med dem. Vilka områden som avses kommer vara markerat på F10-kartan. Så Gulf Rivetment kommer vara utmarkerat, farmen kommer vara utmarkerad, containern kommer vara utmarkerad. Och ni får inte fälla bränsletankar, och brott mot dessa regler, undantaget regeln om farmen, bestraffas med en reprimand. Eftersom ni dessutom kan vinna poäng under den här flygningen, så delar vi ut poäng för följande saker. Att anlända vid och anfalla målet vid avsedd tidpunkt, det är poäng. Och att ta planet hem säkert till Nellis igen, det är poäng. Så högsta möjliga poäng per pilot för genomförandet är 2 poäng. Och notera också att poängavdrag för reprimander sker enbart för genomförande där reprimanden tilldelades. Så ni kan förlora poäng för de reprimander ni förtjänat idag, men ni kan inte få minuspoäng oavsett hur många reprimander ni drar på er. Så, då öppnar jag för frågor. Yes. Enfield 2 till övriga Enfield. Vi kommer sikta på time on target 0736. Enfield 4 uppfattat. Vi ligger på 0738. Enfield 3 uppfattat att vi kommer lägga på 0737. Enfield 1 har lagt in 0735 enligt briefing. Enfield 3 är redo. Enfield 2 följer Enfield 1. Zon 3.
avsläpp. Make a left pattern when you pass the runway, please.